Regissören Jack Nichols är tillbaka med en ny film som heter Mud. Jag har inte sett hans filmer som han har regisserat tidigare men han har bland annat regisserat Take Shelter och Shotgun Stories. I rollerna i den här filmen ser vi då Matthew McConaughey, Ty Sheridan och Reese Witherspoon. Filmen handlar om två pojkar som är bästa kompisar och de bor nere i amerikanska södern på en sån här varsin sån här husbåt som ja, är lite av en utdöende kultur just i området där de då bor. Och de bestämmer sig en dag för att åka ut till en obebodd liten ö med sin båt och där då hittar de högt uppe i ett träd en båt som har förts dit av översvämningar och de vill genast lägga beslag på den här båten men upptäcker då att i den här båten då, så bor en man. Man vet inte riktigt var han kommer ifrån. Han kanske har flytt från någonting eller är på väg någonstans. Men han, är, det är ganska taskigt. han lever under ganska taskiga förhållanden. Det visar sig även då att han behöver någonting av de här två pojkarna och de två pojkarna vill ha någonting av honom. Så de bildar då en pakt för att kunna lösa det här då, så att säga. Jag tyckte att den här filmen var väldigt bra. Den var spännande och den var underhållande och framförallt så var den välspelad. Eh, framförallt tycker jag att det är kul att se att Matthew McConaughey har tagit sig ur det här lite tonårskärleksträsket till att få göra lite mer seriösa roller, till exempel då som Lincoln Lawyer eller eh, Killer Joe nu sist som jag såg den. Han var ju helt fantastisk i den. Även om filmen var lite konstig så var han grym. Eh, det jag gillade med filmen också var det att förutom då handlingen i sig så tycker jag att man fick, jag fick i alla fall en ganska tydlig bild av att regissören skulle vilja få fram någonting eh, någonting större. Det kändes liksom som att budskapet var också mer så här hur, hur, vad man, eh, hur man påverkas som liten då av, av de vuxna runt en. Alltså lite grann då till att gå från, man till, eller gå från pojke till att bli man och hur man påverkas av eh, de vuxnas val och hur, hur, hur öppen för intryck man är. Och det tyckte jag var väldigt intressant. att liksom, gå från barn till vuxenlivet tyckte jag att man skildrade väldigt bra i den här, i den här historien. Filmen får ett starkt godkänt, på gränsen till en fyra. kanske en fyra, men någonstans runt där. Jag har inte riktigt bestämt mig. Det som drog ner betyget fantastiskt mycket, det var slutscenen. Inte valet av slut, utan bara sist, de sista klippen. Jag tycker att det blev, det blev lite övertydligt. Jag, sånt, det, jag stör mig på sånt, så fantastiskt. Vilket var synd, för det var en annars, annars väldigt, väldigt, väldigt bra film.